Resa utrikes. Välj Resa utlägg i menyn på Min sida. Välj formulär Resa utrikes i flervalslistan. Ange ändamålet för resan. Första raden för datum och klockslag avser hela tjänsteresan. Ange datum samt klockslag när tjänsteresan påbörjas, då du lämnar bostad eller ditt kontor. Datumen för hemkomst avser när du kom tillbaka till bostaden eller kontoret. Utresa fylls i på andra raden. Ange datum och klockslag när du lämnar Sverige. Välj landet för resmålet i rullistan, ankomst och klockslag när du landat. Tiderna anges i lokal tid för respektive land. Om du rest i flera länder så klicka på N, bokstaven N som i Niklas, för ny rad och fyll i datum, klockslag och land. Sista raden avser återresan till Sverige. Fyll i fälten avresa, klockslag och välj sedan land Sverige och fyll i ankomst och klockslag. Om du ordnat privat boende, klicka på nattraktamente och ange nätter med eget boende. För att registrera måltider under resan, klicka på knappen Måltider. Alla måltider som du har blivit bjuden på ska markeras i rutorna under Med kostförmån. Frukost, som till exempel ingår i ett hotellpris eller tågbiljett, markeras i rutan för Ingen kostförmån. För att ange resans kontering, klicka på knappen Kontering. Ange organisation, verksamhet och projekt. Klicka på Lägg till. Klicka på Stäng. Om du haft avbrott i resan, registrerar du det genom att klicka på plustecknet och anger orsak, datum och klockslag. Om du har haft utlägg utrikes, klickar du på plustecknet och väljer typ av utlägg från flervalslistan. Ange valutakod från flervalslistan, vilken kurs valutan var i vid tillfället för utlägget samt beloppet i lokalvalutan. Om utlägget ska konteras på annat sätt än övriga resan, klicka på knappen Avvikande kontering och lägg in den kontering som avser utlägget. Välj ny rad om du har haft flera än ett utlägg och registrera dessa utlägg på samma sätt enligt ovan. Om du har haft utlägg inrikes, klickar du på plustecknet och välj typ av utlägg. Ange totalbelopp samt moms. Om utlägget ska konteras på annat sätt än övriga resan, klicka på knappen Avvikande kontering och lägg in den kontering som avser utlägget. Välj ny rad om du haft flera än ett utlägg och registrera dessa utlägg på samma sätt. Om du har haft representation under resan, klicka på plustecknet och välj typ av representation i listan. Ange antal personer samt klicka på knappen Deltagare och registrera namn och företag för de personer som deltagit. Välj valutakod, valutakurs och fyll i belopp i lokalvaluta samt syftet med representationen. Om du har kört med egen bil registrerar du bilersättning genom att klicka på plustecknet och välj bilersättning i listan. Ange färdväg och antal kilometer du har kört i tjänsten. För att få en högre bilersättning än den skattefria delen ska rutan för bilmedgivande vara ibockad. Beloppet som betalas ut utöver den skattefria delen är skattepliktig. Detta ska vara godkänt av din chef före resan. Under meddelande bilagor lägger du in underlag såsom program och inbjudan som styrker att resan är en tjänsteresa. Här lägger du även in kopior på eventuella kvitton som granskare och attesterare behöver ta del av. För att lägga till en bilaga klickar du på Välj fil och välj sedan den fil som ska bifogas och klicka sedan på Lägg till. Är det ett fysiskt kvitto måste du skicka in det i original till HR-avdelningen tillsammans med utläggsbilagan. Utläggsbilagan skriver du ut genom att klicka på Utläggsbilaga skriv ut. Bilagan öppnas i en ny flik och kan därifrån skrivas ut genom att klicka på Skriv ut. Klicka på Skicka för att sända ärendet till attestansvarig. Din registrering har nu fått ett ärendenummer och du kan se ärendets status under Mina ärenden.